Hindertiden 61,6. Kom igen Hanna! Minni! Kom igen! Bra Hamre har gått till omhoppning, så då blir det omhoppning mellan Hamre och Kungsör. Runt sexan. Ettan. Trea. Mellan sex. Trea. Fyra. Runda. Femman. 8. Sen måste du titta om du går bort. Och så är det bruna hit. 9. Okej. Och det får du gå upp och titta, eller också bestämmer du det när du rider in, för det kan du se. Plus att vi vet ju hur det ser ut. Ja, jag kan kolla. Bra tid eller någonting sånt. Bra Hanna! Starten är 11, Sofia Löfqvist och